Vad är de andra? Jag vet inte. Anton! Truls! Det är ju sista dagen! Jag bara, kom nu! Oj, oj, oj! Nej, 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 inte på bubsen. Anton mår bättre. Jajamän, tjabba allihopa! Ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Jag mår inte bättre. Du tror att han är i facet och vit. Ja. Men det är sista, jag mår bättre. Men det är sista dagen, så då måste tvingas åka med. Jag tvingas åka. Ni får bära mig på flyget imorgon, så jag kan vara helt fin. Kalas, vad gör vi idag? Ja, det har ju snöat, det fortsatt snöa. Det tror jag har snöat. Kanske... Ja, som det ser ut på vädret så är det snöna nästan en halv meter, tror jag. En halv meter till. Men vi är jättetrötta. Det är klart att vi åker ut och åker skidor, men... Ja, du ser, Anton inte... Ja, han var här bakom kulisserna. Ska vi se Anton jätteglad och ja, pigg i backen sen. Vi får se hur mycket Anton orkar. Yes. Så jag tycker vi rör oss utåt och börjar köra lite igen. Ja, det kan ju bli rätt så... Det syns! Du tvingas verkligen må bra alltså. Ja, jag vet. Alltså när vi vaknade man såg hur mycket snö det var. För vi ser ju skidbacken på fönstret. Och det bara vräker över folk. Alltså, det är helt sinnes. Det var ju top notch. Ja, nu står jag här på fjället igen. Och det är ganska dålig sikt. Men det är fett mycket puder. Så nu ska vi dra till hoppet och se om det går att hoppa. Boom, boom, boom. Jag är fett taggad. Jag bara säger weho. Weho. Nej, fan. Man, hur fett är det inte att den grabben landade korkskärm på andra försöket? Det är så coolt. Det är imponerande. Tack, man. Och vi hittar, för det har ju snöat ännu mer. Det har vi sagt varje dag, men det kommer ju mer och mer och mer snö. Men det slutar aldrig. Det är ju lavinfara. Det är ju extremt. Alltså, det är liksom nu snön här. Alltså, det här är helt brutalt. Exakt. Det som är problemet som vi har förstått är att till och med de som ska rädda en om det går en lavin kan inte rädda en, för att det är så pass farligt så man utsätter dem för mycket risk. Kan inte lyfta helikopter eller någonting, så att det är därför man tar det extremt lugnt. Men vi inte ens vara off pisten, alltså det är så himla mycket snö. Det är sjukt dåligt alltså. Ja. Men jag tänker jag ska ta 2-3 åk och sen så syns vi i stugan. Ja. Yeah. På en våg, på en våg, på en våg. Jäklar, grabbar! Tja! Nej, nu, jag är vad jag ger mig för idag. Ja. Jag känner mig alldeles för sjuk och alltså, det här var en av de bästa dagarna på snö. Men ja, ibland så säger kroppen ifrån och då får man helt enkelt ge vika. Ja, ja, jag har fått 3 schyssta åk. Ja. Tack! Vi syns i stugan, jag ska käka. High five! Erik, high five! Bra jobbat idag Anton! Tack så mycket! Ha det bra! Tja! Jag tycker likadant så tufft i det där. Vi har fått några magiska åk här. Wow. Och några häftiga trick faktiskt. Ja, tackar. Några jatsisprätt också. Ja, men det är de som har trickat. Jag är helt slut. Jag har orkat inte göra någonting. Du har ju fått lite coola filmer med Ja, vad med tycker Fusion. Ni om de här förresten? Kommentera vad ni tycker om GoPro Fusion-klippen. Ja, vad säger du? Ska vi dra och käka lite lunch? Jag är helt förstörd. Vi behöver energi. Ja. Då drar vi puder till restaurangen. Ja, härligt. Det är livet. Party, party! Jag måste lära mig åka puder! Det immar igen. Vi är i bastun igen. Ja, men du kan ta den då. Vi är på restaurangen. Restaurangen, ja. Snitzel. Tredje gången gilt.
Nu har vi åkt sjukt mycket puder och det är, ja vad ska vi säga? Det var det djupaste åket vi någonsin har åkt. Ja, det är helt galet djupt. Hur många meter? Alltså det är bottenlöst. Det är nipple deep. På riktigt. Lätt. Ja, men alltså, det är nipple deep, men sen är det ju puder under det. Alltså det är liksom, det är bottenlöst. Tur man har breda skidor liksom. Alltså det är helt galet. Ja, jag finner inga ord typ. Nej. Aldrig vi kommer att vara med om detta igen typ i våra liv i Österrike. Detta är rekord i januari tror jag. Sen, jag vet inte, 100 år i alla fall. Urminnes tider. I Österrike. Det är rekord för oss i alla fall. Ingen av oss har åkt så här djupt. Och så här, vi bara tagit och åkt där, sen det där, sen det där. Men ja, som sagt, jag känner mig lite färdig idag. Ja. Mina skidor är... Bra jobbat, Olle. Nej, jämför mot Eriks. Du kan säga hej då, vi ses hemma, Olle. Alltså jag sjunker och jag har mitt binding, vilket gör det ännu svårare att ha bakåtlut. Så det här är inget lätt uppdrag jag har fått idag. Inte men... optimalt, så att säga. Inte optimalt. Nej, Olle, grymt jobb. Tack, tack, tack. Krigare. Bra, visst är Olle duktig alltså? Alltså Olle är fan the man för oss alltså. Lämna like för Olle. Ja, like för Olle. Supporta Olles smala skidor. Nu tar vi några sista åk och så ses vi hemma. Nu drar vi till liften hörni grabbar, jag vill åka. Hej då, hej då. Hej Olle. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world. Akta! Nu är vi tillbaka igen. Nu är vi tillbaka i Sverige. Mm. Och det var en helt otrolig resa, det var så roligt. Det är de djupaste dagarna, det djupaste snön jag åkte i. Jag med. Och grejen är när vi åkte så fortsatte det snö. Ja, vi var ju där i 4 dagar bara. Men det bara fortsatte och fortsatte, det snöade hela tiden, oavbrutet. I början var det lite blötare, så det var inte lika djupt. Men sen blev det jättelätt snö, och mycket snö. Det är jättejobbigt att vara här. Ja, jag känner också så, jag vill baka tillbaka. Men nu är det så här att vi har ju testat ett upplägg här. Vi tänkte höra lite grann vad ni tycker om det upplägget. Så vad tycker ni om Olle? Det är han som har klippt och filmat. Mm. Ja. Så kommentera vad ni tycker om Olles filmer kontra de gamla filmerna. Mm. Och vill ni se mer skidfilmer? För det såg ju ut som ni gillar de här skidfilmerna. Ja, det, vi fick den uppfattningen i alla fall. Det viktigaste för oss är att vi gör sånt som ni gillar. Så nu vill vi ge er tillfället att säga till vad ni vill se. Så nu har ni chansen att kommentera precis det ni vill ha. Så ta det här tillfället och säg vad ni har. För nu lyssnar vi på er. Ja. Vi vill ju göra det som ni vill se. Kom till det. Så vill ni se mer efter skidbacken? Vill ni inte se skidor alls? Oj, det kliar. Ja, men liksom... Eller vill ni se andra sporter? Det kanske kommer efter sommar, efter vintern. Men hur vill ni se det? Och vill ni se någonting mer av någonting? För vi vill ju åka skidor liksom. Ja, vi vill åka skidor, men det är ju mycket intressant runt omkring. Det händer grejer konstant. Ja, så det är lite så här, vad ska vi ta med och vad ska vi inte ta med? Vad vill ni se? Så nu har jag sagt vad vill ni se 16 gånger säkert. Nej, men det är upp till er som sagt. Kommentera. Och vad ska vi göra nästa grej här i frågan? Ska vi just det! Trulsvänge, kom ihåg, Airbag Challenge! Som ni har sett så har vi kört en challenge här. Och den fick ju över 1000 gillamarkeringar. Ja, den fick ju mer än dubbelt. Den skulle alltså, få 1000 gillamarkeringar. Ja, men det gick ju över, ni var ju helt... ni var ju så grymma så ni bara smashade like-knappen där. Det tog en timme så där. Jaha, ja. Nu måste Trulsvänge vara Airbag Challenge. Ja. Bland folk i lyftkran har vi sagt. Så nu kommer den bli av. Så nästa gång vi åker skidor så kommer jag dra i airbaggen bland i lyftkran. Mm-hmm. Mm. Och vi har också tänkt på det här, vi vill fortsätta göra sån här challenge. Så har ni någon challenge i huvudet som ni tänker på, så kan ni kommentera det, så kanske vi väljer den. Och då kanske vi kör 2000 likes. Eller vi, ja, vi får se. Vi får se. Ja, men det kommer alltså i någon av kommande typerna. Att vi måste köra 2000, om vi nådde 1000 förra gången. Ja, men jag tänkte 5000. 5000? Vi har ju mycket mer, vi har ju mer än 2000 nu. Okej! 3000 kanske blir. Ja, vem vet. Ja, vi får se numret, men det kommer komma en challenge och ni kan vara med och påverka den också. Så har ni någon idé, kommentera det, så kommer det komma i de kommande filmerna. Prenumerera! Tryck på klockan! Gilla filmen! Så då kan vi göra ännu fler grejer. Ja, precis, för då kan vi få med Olle också. Ja. Så det är faktiskt på grund av er som vi kan skapa såna här filmer. Ja, och ni måste ju följa filmaren på Instagram. Okej, Olle gör effekten sådär.
Olle, kom Olle, effekter. Vi vill bara säga stort tack till Olle som har ställt upp på filmat. Mm. Stort tack till dig, Olle. Så ser vi fram och gör fler filmer med dig. Mm. Det är jävla bra de blev. Ja, visst är det. Så här kan vi göra. Okay. Peace out från Skottavoisen. Peace out. Fast det var bara här då.